Youtube och välkomna tillbaka till Minecraft. Jag tänkte precis börja med att eller börja med fortsätta med att bygga klart det här som jag byggde på för ett tag sedan. Så vi får ihop ett hus här, tänkte jag. Så vi inte behöver bo liksom ja, så öppet liksom. Dock så har jag inte rätt sten här nu. Jag gör så här nu bara för att ja, ni fattar. Inget fuskbygge här med förbi. Nej, men det är inte fuskbygge, det är jag vet inte. Nej, det är, uff, nu blir jag skadad. Så, det här funkar för nu. Och vi skulle framförallt skulle vi gå och hämta vad var det? Dark Oak skulle vi hämta. Så att vad är närmsta sättet att ta sig till Dark Oak? Jag vet inte. Jag kanske jag tar järnvägen och sen så springer jag därifrån. Är det långt kvar på dagen eller vet du? Nej, det skulle jag tror att jag vet inte, det var ganska molnigt idag, jag har inte sett solen faktiskt. Jag kollar på den är klockan 12 nu, så du har halva dagen kvar. Ja. Vad hur visste du? Du vill inte kolla på klockan. Vad säger du? Kan man se den någonstans? Nej, jag kollar på solen. Den är högt upp på himlen nu. Ah. Så skulle jag säga att den är 12. Jag kollade på klockan. Den är typ 1 snarare. Ja, men okej, okay, mitt på dagen då. Mm. Bra, men då borde jag hinna. men vars... Det fanns ju mycket Dark Oak. Var det inte så att hela allt det där gröna området var Dark Oak? Var det inte så? Jag vet inte. Du var ju bort en djungel, men du var ju en stor skog innan. Ja. Nere i sydväst. Eller väst. Sydväst? Nej. Sydöst? Jo. Nej, sydöst. Nej. Sydväst är ju byn. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Nu är du i sydöst. Byn är rakt söder om till dig just nu. Ja. Ja. Nu går eller, jag... Just, ja, jag blandar ihop öst och väst med höger och vänster. Ja. Men då väst är ju till vänster. Men ja. Nej, men om du går över floden som du är vid nu. Ja. Och fortsätter förbi öknen. Då borde du komma till. Ja, precis. Jag tror att det är... en skog full av Dark Oak. Men det kan vara så att det var att men jag är inte säker. Det kan vara ett vanligt ek också. Jag dör ju här. Här är den här brunnen som är helt random utsatt här. Ja, de är genererade random. Jo, men alltså det är jättekonstigt att den här ugnen bara säger nej, här vill jag vara. Här tycker jag. Här. Är det en ugn eller en brunn? Så är ugn. Ja, andra gången så är det ugn. Okej, okay, men det är brun, förlåt. För att det är jättekonstigt att den här är här. Det är jättekonstigt. Där var det... Jo, det är Dark Oak. Men alltså, djungelträd hade varit bättre alltså. För Dark Oak, de är tjocka liksom, de är rejäla. Men... Får vi lite lite djungelträd då? Ja, men du letade jättemycket sist ju. Eller inte sist, men för ett tag sedan. Och då hittade du inte något. Som är hur stor chans att vi kommer hitta allting nu. Mm. Mer chans om du letar. Ja, jo. Ska jag göra en annan sak, kommer jag på. Som jag har. Vi kan ju påminna om vad vi ska göra med den där klockan. Vi ska ju göra så att vi ska plantera den. Och sen ska vi göra alltså ett jättestort träd. Så att vi gör så att vi planterar flera saplings på varandra. Så blir det ett jätteträd och sen så på varandra. Utan anledning direkt vi vill bara göra det. Och sen, men jag har en anledning. Jag ska bygga min träkoja där. Because uselessness. Nu går solen ner. Jag bygger alltid träkojor. Jag ska ha träkojor. Jag behöver en sapling. Kom igen. Hur många behöver jag?
En, två, tre. Här är en svamp. Vill inte du bygga en svamp mitt i borgården? Jo, jag vill ha en stor svamp. Men jag vet inte om man kan odla stora svampar. Jag tror bara man kan. Jag får med det. Men jag kom på en sak. Om vi skaffar en pickaxe med silk touch så kan vi bara magna ut en svamp. Ja, det kan man. Det kan man. Nu blir det mörkt. Och jag har slut på oak igen. Var är allt säpplings? Alltså varför fan har du inga saplings? Jag behöver saplings! Men ta med en sax istället. Ah, smart. Det skulle gjort. Jag har en sapling. Du är inte dum du. Nej, en sax, då får man ingen saplings. Då får man ju, då hugger man ju som hela blad. Jamen. Ja, det var. Så du var rätt dum då. Jo, men då kan du ta med bladen och sen så låter du dem falla eller någonting, vet du. Nej, någonting. Det funkar inte så. Jona. Så fungerar det. So say I. Men kom igen nu då. Fast nu har jag gjort fel här. Nu springer du inte hur länge som helst. Jag hugger ut det här lilla trädet. Se om det är något. Det är inte så ofta man hugger ett träd uppifrån. Nu låter det en massa här. Något dammsugare? Låter så nu, ja. Nu fick jag en sapling till. Nu, men det var ju vanlig oak sapling. Men jag vill inte ha oak sapling. Jag vill ha... Där gick min... Typiskt. Okej, okay, jag får göra en workbench. Och där kommer en creeper explodera. Det går inte alltså, så bra för dig när du är ute och pipentivit om. Nej, oh shit, hur många creepers det är. Jag måste göra en workbench. Så där. Och så där. Och sen ska jag göra en ny yxa. Så. Okej. Okay. Kan alla bara hålla sig borta från mig nu, snälla? Så, nu hugger vi ner det här trädet här. Vi kan ju försöka hoppa upp på bladen någonstans så hugger vi ner dem liksom. Det är nog smidigare. Nu så. Nu får vi många saplings. Ja, bra. Vad konstigt ut när man slår med kartan. Slår med kartan? Mm, och så sönder saker med kartan, så jättekonstigt. Ja, nu kan vi harvesta lite får här igen, det tycker jag. Vänta, vi behöver alltså... jag skaffar 8 stycken, så kan vi göra 2 träd. 8 saplings. Jag har 7 stycken nu. Kom igen då. En sapling till. Hur svårt ska det vara? Där har vi den. Yes! Let's go! Nu ska vi bara hitta hem också. Vi ska där. Nu ska jag testa mitt nya svärd på spindlarna här. Okej, jag vet inte om det funkar. Men de brinner i alla fall. Aj. Det blir jättebra, tror jag. Så. Dö. Så, nu drar jag lite. Det var nära att jag dog.
Jag tog ett steg där jag inte hade satt ut ett staket än, så jag höll på att ramla rakt ner genom hela huset. Oj, är det högt nu eller vad? Ja, det är upp till ditt... Ja, där. Okej, så det är typ lika högt som stenhuset. Ja. Skulle man kunna påstå. Det skulle jag vilja påstå, ja. Ifall du har byggt upp till mitt rum så måste det väl vara så högt. Det är ju en definitionsfråga, skulle jag ju påstå. Kom hit då, Enderman. Ah, Enderpearl. Det är lite jobbigt att döda en Enderman med, när man har Fire Aspect på ett svärd, för då bara till han runt sig eller. Aj. Teleporterar en Enderman alltid runt sig. Nej, inte om man står och slår på dem konstant. Men eftersom att den börjar brinna så börjar den teleportera sig. Okej. Till något där. Kom igen, Enderman. Så kommer jag. Vi har väldigt lite trägrejer, vet du om det? Trägrejer? Va? Ja. Definierat Alltså trägrejer. överlag, liksom. Ah, shit, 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 shit. Vi är dåliga på att hugga träd. Ja, det är extremt dåliga. Så. We should never become lumberjackers. Jackers? Jack. Ah, här kommer du. Jag gör det. Lugnt, jag lever. Jag vill kolla ifall den här... Oh, you're alive. How Ja, men hur med det? wonderful. Mr. Potter. Run, Weasley. Hermione Granger? No, you have to talk like Professor Snape. I don't think Professor Snape actually talk like this. Det gör han inte. That is my only Du låter mer impersonation. som Bleckvard från Svampbob. Bleckvard? Squidward menar du? Ja, Bleckvard. Heter han på svenska? Ja. Vad är det du för, vad har du för liksom, ung, vad heter det, barndom? Jag satte på engelska. Oh shit, här var det många endermans. Nej. Zombies! Dumma zombies. Bort! Oj! Så jag kommer tillbaka nu. Nu ska vi plantera Dark Oak. Yay! Om jag kommer fram, vi ser alltså inte den här spindeln står på järnvägen där borta, blockerar bort mig. Jag dödar honom. Nej, nej! No! Jag vände. Det är lugnt. Jag vänder här bort så igen. Do, only got 20 dollars in my pocket. I'm looking for a comma. This awesome. Okej, sen måste jag ut och hugga lite sand. Do you know why? Jag är på ett ställe där det finns väldigt mycket sand just nu. Nå, du får gärna ta med dig Jag lite. är en öken. Hur mycket sand behöver du? Mycket. Hur mycket? Så jag kan göra ett glasfönster som är ganska stort. Som är ganska stort. Vad innebär det? Bigger than most. Okej, nu är det snart för sent. Men ta alltså två stack. Nej, det orkar jag inte. Får jag det själv. Jag ska plantera träd. En, två, tre, fyra. Jag har massa bön, men inte bra. Eller bones har jag massa. Oh, vad dum jag var, vad dum jag är. Ja, det vet vi. Jag vet vad du är, men vad är Säg jag? något nytt. Nej. Skruvfläkt. Så, okej. Det är Okay. något nytt. Alltså, jag har fortfarande inte det här. Det kom så långt innan jag vände mig vid det här stället. Jag är så van vid att det är liksom bara öppen yta här nu och så är det bara hudsvängen. Vart vill vi ha? Är det väl likadant när jag byggde om det där inne, sa du? Ja, kanske va. Men nu har jag valt mig vid där inne. Ja. Men varför bygger vi trädet då?
Ska jag bygga det här utanför muren? Nej, bygg det där borta vid den där lilla fula gruvgrejen där. Här. Så du gräver bort lite sten och sen planterar gräs. Ska jag ta bort hålet här, eller? Ja, det kan du göra. Det känns som att vi är klara där. Vi går inte ner i alla fall. Du kan, om du har en massa extra material kan du ju försöka täppa till det också så vi slipper höra en massa zombies. Ja, det är rätt ljus där nere. Ja, det spånar allt lite på då. Nej. Oj, där hoppades vi en fladdermus här. Mitt på dagen. What? Här, där jag är. Precis framför mig, in i vårt hus är han nu. Okay. Han måste ju ha hitspånat någonstans i en... på en ja, mörkstad. Men i alla fall... Det är ju något fel. Nej. Alltså han har bara rymt ur ett mörkt håla. Det är ingen konstigt med det. Typical... That... 1, 2, 3, 4... 5. Så... Ja. Höga bort det där. Så. Nu ska vi plantera. 1, 2, 3, 4. 4. Nu så. Bam. Boom. Boom. Titta. Den boomade. Nu att han tittar på mitt träd. Mm. Därför har vi... Ska du inte plantera fler? Jo, men jag ska bara ta bort det här trädet som är här. Som du missade innan. Jag har inte missat någonting. Jo, jag har selektivt bestämt mig att det får vara kvar. Ja. Hur ska jag ta mig upp dit då? Vilket snyggt tak vi börjar få här. Ooh, fancy. Eller hur? Så, och sen ska vi ta jord. Och sen ska vi göra vänta, vart är mitten? Här är mitten. Den. Bom, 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 bom. Nej. Bom. Sen ska vi göra bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Bam. Bom, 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 bom. Ser det här konstigt ut? Bom, bom, bom. Ja, du måste ju hugga bort det där undre trät, grenarna liksom, innan du börjar på nästa trä. Ska jag göra det med nu? Ja, det får du göra. Okej. Och så kanske du måste sätta nästa träd off-center, så att den börjar liksom så här växa snett lite, så att den inte ser alldeles för rakt ut. Så vi börjar med att bara göra ett jättehögt liksom centerträd då liksom. Och sen så bygger vi ut träd utifrån det sen liksom. Och ja. Äpplen. Nu kan vi ha golden apples. För vi har så mycket användning för dem. Jag vet inte ens vad man gör med dem. Man äter dem så får man extra mycket energi. Man får typ 2 äpplen till och sen tror jag. Nej, sluta med det. Så. Jag vet inte varför, men någon anledning så har mitt Facebook på att explodera här. Okej. Okay. Mobilen ringer en gång i sekunden. Det är jobbigt att vara populär. Vad sa du? Det är jobbigt att vara populär. Så det värsta är att det har ingenting med mig att göra. Okay. Så det känns lite jobbigt. Ja, jobbigt kanske. Jag tror att det är din Facebook. Mm. Kan man tycka att det borde ha någonting med det att göra? Ja, det är klasskamrater. Ja. De tycker om att prata med när man minst vill prata med någon. Nej! Ah! Stopp! Oh! Nu blir det kvar. Ja. Det där var nära. Oh, där dör jag! Nej, jag gjorde inte. Det var nära. Ser det bättre ut nu, eller? Nej, jag kommer inte att förutom jorden som är här. Jag håller på att äta den för lite. Bort jorden här. Jag försöker göra det. Ja, det ser bättre ut. Nej! Ah! Shit! Jag hittade ett hål. Det här är fail. Kom, få den. Vi ska klippa er. Sätt igen det här hålet här. Så.
Vi två oak sapling, tre oak sapling. Det ska du med mig. Vi fick upp tre oak saplings. Jag har en oak sapling här också. Ja, bra. Då har vi det så räcker. Jag får. Ge med. Tack. Fast det var ju vanlig. Nej, vänta. Nej, det var en dark. Nej, det här blir jättebra. Ska jag göra en hög till eller? Oj, vad fel det där såg ut. Vad sa du? Ska jag göra en hög till? Det får du bestämma, det är ditt trähus. Ja, jo. Jag tycker att alltså, det ser lite kort ut just nu. Ja, jag tycker också, vi har lite högre. Ska du göra något träd, något mer ställe? Var? Alltså jag tänkte så här, ska du göra en högre än muren så att du kan göra ett träd utanför muren så du kan binda ihop den med? Ja, det kan jag säga. Men då måste den ju ha högre än muren liksom, tänkte jag. Usch, det där var inte så snyggt nu när jag såg. Har vi något mer spruce? Har vi spruce plants någonstans, eller vad heter de där? Spruce? Nej, det har vi inte. Eller vad menar du? Alltså saplings, spruce saplings. Vi har aldrig haft spruce saplings. Jo, det är det röda. Nej, det är inte spruce, det är något annat. Det är saplings. Jag har två stycken. Har du två sådana? Ja. Plantera dem någonstans. Men jag är högst uppe på träd just nu. Men kasta ner dem så får jag plantera dem. Vad är det då? Jag är här borta. Här är jag. Här. Boo, boo! Och så är vi så här. Och så oak sapling. 1, 2, 3, 4. Bom, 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 bom! Oj, jag hade ju massor med sådana. Ja, bra, men det kan vi behöva också. Så. Nu när vi har planterat vårt träd så är det dags att avsluta avsnittet. Och jag hoppas att ni gillar och kommenterar. Jag hoppas att ni subscriber till min kanal och att vi ses nästa gång. Hej då!